välkomna tillbaka till min kanal och en ny vlogg. Vad var det? Någonting som ramlar. Jag ska bara ta några bilder till Instagram. Typ alla bilder blir jättefula. Så det blir nog ingenting av dem. Kliar på mitt öra. Jag har mina nya örhängen i de här små som jag köpte. Jag väntar egentligen bara på att Sebbe ska sluta jobba och komma hem så att vi kan åka ner till stan på matmarknaden och äta middag. Jag börjar faktiskt bli lite hungrig. Jag har ett paket jag kan visa er. Om ni sitter här kanske. Från Kicks. Jag har bara köpt en sak. Den här från Beauty Act. 2% BHA plus 1% Zinc Purifying Toner. Den här ska vara lite liknande. Paula's Choice 2% BHA Liquid Exfoliant eller vad fan det heter. Jag har precis använt upp min sån. Och jag hatar den verkligen till ansiktet. Alltså verkligen hatar det. Men den har varit asbra på mina armar. Så det är där jag mest har använt den och liksom verkligen sett skillnad. Dock är inte den riktigt i min budget. Så jag tänkte att jag ska testa den här för att det är många som har sagt att de är väldigt lika. Så min tanke med den här är att använda den på armarna och ryggen. Kanske testa i ansiktet och se om det funkar bättre för mig. Men jag har haft så dålig upplevelse med den från Paula's Choice. Så jag har typ inga förväntningar på att det ska funka. Vi båda två tog langus. Vi har äckliga fiskmåsar här. Vi ska gå till choklad. Vad heter det? Chokolade? Choklad. Och köpa glass. Den här glassen var faktiskt jättegod. Det var kaffe och brynt smörkava. Och det smakar mycket kaffe men liksom inte för mycket. Det är Bayside idag och jag tror att vi kommer kunna höra härifrån. För att det blåser på rätt håll också. Kan man få en puss? Simma! Simma! Hon är trött på mig. Jag behöver tvätta mitt hår idag. För det är så himla fettigt. Imorgon ska vi till min farmor och farfar. För att de fyller år och har fyllt år. Jag behöver ha lite rent hår tills dess. Så jag tänker, jag tror nog jag gör så att jag tvättar det idag. Låter det lufttorka. Det får torka över natten. Sen imorgon stylar jag det. Med plattången. För jag gjorde det förra gången. Och mitt hår har ändå hållit sig bra. Alltså som ni kan se. Det är typ en vecka sedan jag gjorde det nu. Det är det inte alls, jag bara ljög. Men ja, det håller sig liksom så här mindre frissigt längre. Alltså jag måste köpa ljusrör här till badrummet för så här är så mörkt. Jag ska passa på att olja in håret. Så tänker jag att jag ska ha i det typ en timme innan jag tvättar håret. Så under tiden så tror jag nog att jag ska spela lite Sims. Jag håller på att eller nej, i och för sig är jag fan färdig med det. Jag höll på att bygga ett hus men jag blir typ färdig. Det är några små saker jag vill lägga till. Men några som jag följer som gör så här custom content, de har precis släppt ett nytt sånt här pack som är, det är typ IKEA-möbler. Och där är några garderober som jag vill använda. Men de har släppt packet men det är så här bara early access och då kostar det. Men sen så brukar, alltså typ så här efter en månad eller någonting så är det gratis. Så jag
Jag väntar på det. För att just i det här bygget som jag har gjort nu så vill jag ha de garderoberna. Jag tror att jag ska påbörja ett nytt hus. Jag vill göra fler livestreams där jag spelar Sims. Men det är bara det att jag har liksom inte... Alltså jag har inte haft någon tid. Och sen när jag har tid så kan jag inte riktigt livestreama. För att det är så fall på kvällarna. Och det är ju också då liksom de flesta av er har tid att titta. Men då är också Sebbe hemma. Och det är lite svårare för mig att livestreama. För att han låter ganska mycket. För att han sitter ju också och spelar. Så det hade ju funkat om jag hade gjort det mitt på dagen. När jag är ensam hemma. Men... då förstår jag också att det inte är så många som kan titta. Men vi får se senare. Om jag kan hitta någon tid till där jag kan göra det. Alltså jag ser hemskt ut, för jag har fortfarande sminkrester. Men jag har inte tvättat ansiktet än. Men... jag tänkte att jag skulle visa er i alla fall hur jag använder den här syran. Jag har redan tagit på ryggen för det kan jag inte göra själv. Så det gjorde Sebbe åt mig. Men jag använder bara en sån här. Rondell. Bomullsrondell. Som inte är bomull. Och sen så bara jag tar på den så här. På hela armen. Och det här tar bort sån här. Cretus pilates. Alltså jag... det heter det inte. Och det har jag på mina armar. Och alltså det här hjälper sjukt mycket. Jag brukar även använda en salicylsyra tvätt i duschen på mina armar och min rygg. Och låter den sitta lite. Men jag tycker att när jag använder Paula's Choice sån här exfoliering. Så har det varit mycket mer effektivt. Så nu tänker jag att jag ska testa den här istället. Så jag vet ju inte om den här är bra än. Jag kan inte säga någonting om det för det här är första gången jag använder den. Men det är i alla fall så jag har gjort och kommer fortsätta göra med denna. Jag kan säga så här att jag är väldigt glad att jag är på Bayside. För det är storm. Det regnar så jävla mycket. Alltså det är så dåligt väder. Jag tror till och med ni alltså kan höra hur mycket det regnar. Ligisten, sluta klös. Sluta klös. Walk with me. Let's leave the past behind. Walk with me. There's something else. We need to find. Say you'll go. Don't make me wait. There's no need to hesitate. God morgon. Klockan är typ 12 nu. Vi har sovit. Jag tror att Sebbe fortfarande sover. Vi har sovit länge idag för... alltså vi har ju en granne som har en liten förkärlek till fester och inte fester som liksom vi andra har, för liksom man får lov att ha fester, vi har fester, men vi har inte musiken på högsta volym så att det låter mer än vad det låter på en nattklubb. Det var typ som att Bayside var i deras lägenhet. Jag, Osepe och våra kompisar står heller inte och skriker och vrålar konstant. Både i vår lägenhet och ute på balkongen. Men det gör de. Så det är liksom så här. Det går inte att undvika. Och liksom så här. Man hör hur andra grannar bankar i väggarna. De sänker inte musiken så att de inte skriker. När klockan var typ så här 12:30 och de var ute och skrek på balkongen så öppnade jag vår balkong och fick ju skrika på dem för att de hade så hög musik. Och bara, ni får vara tysta, ni stör alla andra, kan ni snälla sänka musiken typ, eller alltså, kan ni försöka sänka musiken, sa jag. Gjorde de det? Nej. Jag var nere och knackade på deras dörr för att jag skulle se vem som
bodde där. För att jag tänker att där är en vuxen. Så jag knackade på och de öppnade inte ens dörren. Man hörde bara hur de bara skrek och bara, nu måste ni vara tysta. Och så stängde de av musiken. Öppnade inte dörren. Sen så gick det typ 3 minuter och sen startade de musiken med ännu högre volym än innan. Yeah. Alltså inte ens jag var så dum när jag var i den ullån. Ja. Men jag sökte i alla fall upp vem det var som bodde där. Smsade numret jag hittade. Och sen när hon hade fått det smset så blev det ju tyst efter att hon hade kontakt med sin dotter. Ja, sen skrev hon och bad om ursäkt och sånt där. Så, alltså så här. Det är inte hela världen, men det är liksom, det är jävligt störigt för att det är ganska ofta det händer. Och just det här med att man liksom inte har den här respekten med att när andra runt omkring en säger till en att nu får ni sänka liksom, det här är väldigt störigt. Att man inte bryr sig, att man inte öppnar dörren, att man inte bryr sig när folk typ håller på att slå sönder väggarna. Alltså det är väldigt konstigt, alltså det hade liksom jag lyssnat på även när jag var 16 och hade en fest. Och särskilt så här också när man bor i ett lägenhetshus. Alltså det är skillnad när man bor i hus för att då är man inte lika in på sina grannar. Men i ett lägenhetshus är man det. Det är väldigt lyhört. Eller det är det inte egentligen för att vi har typ alla våra grannar. Men när man håller på med sånt så hör man väldigt mycket. Och särskilt också när man bor i ett lägenhetshus där det typ bara bor småbarnsfamiljer. Typ om vi sitter ute på balkongen och sånt här efter 10 så vågar jag typ knappt ens prata. För att jag vet att våra grannar har ett litet barn som sover vid den tiden. Alltså när jag är uppe och kissar typ såhär 5 gånger varje natt så spolar jag inte på natten för att jag vill inte störa mina grannar. Utan jag spolar på morgonen sen när jag har vaknat. Och alla andra är vakna. Nej, jag tycker bara det är lite konstigt att man inte kan respektera alla andra som också bor här. Som liksom inte vill vara på deras fest. Så det blir tyst vid lite efter 1. Typ tror jag nog klockan var där omkring. Och jag har ju jättesvårt för att somna. Så det tog ju mig kanske 4 timmar efter det att somna. För det är typ vad det tar för mig att somna i vanliga fall. Så sist jag kollade på klockan var klockan där runt 5. Så jag har inte sovit så mycket. Men nu förhoppningsvis så... Eller ja, jag ska inte säga någonting. Att det inte händer igen för... en gång var störningsjouren där. Och det har hänt 3 gånger efter det. Så. Och det känns ju som att det är lite allvarligare. Än att grannar bara säger till, för då behöver man ju betala och sånt där. Vi är helt fixade nu. Harry ser med sina nya solglasögon. Så nu ska vi köra till Trelleborg. Mm. Vi ska in och mina föräldrar. För jag tror att vi ska ta presenten. För jag tror att de skulle gå. Och sen så bor min farmor och pappa utanför Trelleborg. Så vi ska köra dit sen. Vadå, jag är 70? Jag kommer inte bli 2 mil. Jag är 70. Vadå, är du inte van att köra ute på landet, mannen? Jag är från landet. Mitt hår har så här format sig efter där jag har haft solglasögonen. Det känns som det gick rätt snabbt att köra hem. Vi behövde ju liksom inte så här köra hela vägen från Trelleborg utan vi körde via Svedala. Så
Det är liksom inte hela motorvägsvägen liksom, så det kändes som att det tog kortare tid. Fan är mitt hårband. Oh shit, denna. Denna mår inte bra. Denna behövs vattnas. Den såg väldigt hässen ut. Hårband. Hej Simba. Alltså det ska bli så skönt att gå och lägga sig. Jag är jättetrött. Alltså jag måste verkligen köpa ett nytt ljusrör här. Det har ju, alltså det börjar bli jättemörkt snabbt på kvällarna. Nu har man ju ändå varit van vid att det liksom är ljus länge, men det har vänt. Vad är Siri? Hon var här inne precis. Okay, ja, hon luktar på mina tår. Alltså vi åt så goda biskvier. Päronbiskvier. Och jag är en sån här person, jag tycker inte om biskvier. Men de här var fan skitgoda. De var liksom inte så här matiga som de brukar vara med smörkrämen. Och sen brukar, tycker jag liksom så här att det typ är lite torrt. För att den här undersidan brukar vara lite torr och äcklig. Men de här var faktiskt skitgoda. God morgon och välkomna till en underbar söndag. 11. Ja. Vi ska i alla fall till Maxi panta och köpa lite grejer som vi behöver för att göra matlådor. Det är det bästa. Vi har köpt lite allt möjligt. Vi köpte två sådana här färs för att de var på extra pris. Sen så hittade vi även fläskytterfilé på extra pris, så vi passar på att köpa det. Så det ska också frysa in. Och även falukorv. Jag ska använda halva idag till Sebbes kostdraganoffer, och sen så har vi då en halv kvar. Sen köpte jag såna här chili con carne kryddor för att jag ska göra chili sin carne. Så har jag även en hel låda med vita bönor som jag ska använda. Lite i mat. Sebbe köpte yoghurt till jobbet. En tomatpuré. Sen så hade vi ingen lunch till idag. Så vi köpte lite Billys pannpizza och så vi köpte en gobi. Heter det? Gobis. Jag tog Halloumi Dream. Och sen så tog jag även en sån här veggie. Så ja, vi ska äta lunch och sen så ska ja, vi får hjälpas åt att städa undan i köket lite. Jag och Sebbe. Och sen så ska jag göra matlådor. Jag ska göra lasagne, för jag ska äta lasagne till lunch. Gud vad röd det blev. Och sen så ska jag göra korvstroganoff till Sebbe. Han ska ha det till lunch. Och sen så ska jag göra chili sin carne. Jag tänker att jag ska försöka göra allting idag så att det bara är gjort. Alltså jag kommer inte orka de andra dagarna. Alltså jag förstår inte hur folk så här pallar laga mat varje dag. Alltså om jag hade behövt laga mat varje dag så hade jag inte ätit varje dag. Liksom såhär, jag har massa andra saker att göra och såhär när jag är inne i någonting och börjar bli färdig med saker, då har jag inte tid att stå och laga mat. Så det är, ibland är det lite såhär jobbigt att göra typ mycket mat på en söndag. Alltså typ hela dagen går jag åt till att laga mat. Men sen samtidigt så behöver jag inte laga mat på typ 7 dagar. Så det är ju värt det i efterhand. Kolla så fint vi har gjort det. Vi plockar undan all disken, för här var ett helt diskberg som vanligt. Fyllt maskinen. Städat spisen. Satt in pizzan. Jag har diskat det jag ska använda. Alltså alla våra stekpannor är katastrofala. Alltså jag typ inte laga mat på dem här. För de är så slitna, och det är ju såhär teflon stekpannor. Och de blir ju dåliga efter ett tag. Så vi ska köpa 2 stycken såhär gjutjärns stekpannor istället. För de kan man ju ha tills man dör. Vilka? Teflon?
Nej, just jag har inte stäckt. Ja, vi ska ta fucking inte från det skitordet. Ja. Försvinner. Nej. Sen man är flugan. Alltså, hon håller på med att flyga här, men hon liksom så här. Hon dödar inte riktigt än. Hon är så jävla elak. Honey, what are you doing? Making some french fries. Hey, you always dress like that when you make french fries? We're going up to dinner. Jag tänker att jag ska börja med att göra lasagnen, för den ska ju vara inne ett tag i ugnen. Så kan jag göra annat under tiden den är inne liksom. Jag kommer använda formbar färs. Så vi börjar med att förbereda köttfärsen som ska vara i. Så in med all färs. Den är fortfarande liksom frusen, så den kommer tina nu under tiden. Jag ska även göra bechamelsås. Så kastrull. Jag vänder er lite. Vi ska ha mjöl. In vetemjöl. Nu ska vi bara blanda ihop det här så det inte är några klumpar. Och så häller vi passerad tomat i det här. Och jag kommer salta och peppra. Egentligen. Använda denna platt. Oh shit. Ja, då har vi mjölk överallt. Nej, men jag tänker att jag gör bechamelsåsen här, för denna plattan är redan varm. Ska vi 2 matskedar smör. Så ska det här liksom bara blandas ihop och koka upp och bli tjockt. Okej, här har vi en liten ugnsfast form. Jag börjar med lite färs. Pastaplattor, jag använder färsk pasta. Och så häller jag på lite av bechamelsåsen. Tycker det blir ganska gott om man varvar detta. Jag kommer ta lite mozzarella. Oh shit. En hel klump. Ännu mer pasta. Alltså jag älskar verkligen lasagne, för det är så sjukt gott och det är så jävla enkelt att göra. Och man kan ju såhär skifta upp det lite också. Mellan omgångar. Ibland har jag spenat i. Man kan ha andra grönsaker i liksom. Bechamelsåsen som är kvar häller jag bara ovanpå. Sätter denna åt sidan lite bara. Jag har nämligen parmesanost. Som behöver användas upp. Jag har faktiskt aldrig haft det på lasagne innan. Så strör jag bara över det här. Så in i ugnen. Jag kommer nog vara inne den i 40 minuter. Nu går jag vidare till chili sin kannan. Och det här är också så här skitlätt. Jag gör det i en kastrull. Så jag ska steka det här i olja. Jag kör Icas sojafärs. Och så ska jag även ha i de vita bönorna. Sen så använder jag bara sån här färdig krydda. Jag använder 2 stycken. Så jag börjar med 1 liter vatten. Vi ser typ nästan 1 liter till. Vi tar 2 liter vatten. Jag tror det blir bra. Så får det här bara liksom koka upp och sen bara stå och puttra. Alltså så länge man vill. Men jag tänker att alltså chili sin kanna får koka lika länge, eller puttra lika länge som lasagnen är inne. Det blir liksom bara godare ju längre det får stå. Jag passar på att koka ris här också samtidigt. Faktiskt lasagnen var inne lite till. Men jag ska börja på korslagen för nu. Så jag har ju skurit upp löken här och falukorven. Så jag ska ha i tomatpuré. Där är lite kvar i den här. Så jag kanske inte behöver öppna den andra faktiskt. I mat.
japansk soja. Jag tar typ hela, fyller hela den här. Det blir bra. Så får det puttra runt lite här. Sen är det också klart. Så himla skönt med så här jättelätta maträtter. Alltså kolla så god lasagnen ser ut. Jag har gjort riset klart och lagt i matlådor och satt in i kylskåpet. Vi ska ha ris till chili con carne, sen så ska Sebbe ha bulgur till korvstroganoffen. Så jag håller på att göra bulgur nu. Jag testar att göra det i riskokaren. Jag tänker att det borde gå. Resten av dagen så ska jag bara ta det jävligt lugnt. Ska jag kanske göra ett fotbad, spela lite Sims, lägga en ansiktsmask. Så det får vara hejdå för mig. Jag hoppas verkligen att ni har tyckt om vloggen. Ni får ha det så jättebra. Så ses vi i nästa video. Hejdå.